Välkommen, mitt namn är Daniel Svärd och jag har glädjen att sitta idag tillsammans med operastjärnan Susanne Resmark. Sångerska från Metropolitan, sångerska från Kyoto, sångerska från Buenos Aires, sångerska från La Scala i Milano. Från lilla Ängelholm till stora världen så har vi en fantastisk resa att prata om och berätta om. Mm. Välkommen till ett samtal om musik. Tack. Och kärleken till musiken. Ja. Musik som passion och musik som levebröd. Mm. Stämmer det? Du har din bas i Köpenhamns operasalonger annars. Mm. Du var där senast igår kväll. Stämmer det? Du körde hem genom natten. Just det. Det går ju det när man inte bor för långt borta så kan man ju pendla. Ja. Och din kväll igår då? Du kör här från Ängelholm. Ner på motorvägen. Du kommer fram till det här lysande operahuset. Berätta, hur är det liksom förberedelsen, sminket, extasen? Extas. Jag vet inte vad det har med eller extas. Tristessen? Nej, ingen tristess heller. Alltså, det är lite, efter så många år så är det ju lite grann av ett jobb. Man har ju lite grann... Alltså det är ju, som du säger, en blandning av passion och arbete. Det är ju en livsstil att vara sångerska. Vi bär ju vårt instrument hela tiden inuti, som man hör när man kraxar lite. Yeah. Vi bär det ju hela tiden in i kroppen och vi måste alltid ta hand om det. Men förberedelserna är ju att man sitter i sminket. Nu har jag ganska mycket smink. Jag är tungt sminkad, den där som vi gjorde i Köpenhamn i Gavasall och David. Så att det tar ju en timme ungefär att bli färdig med peruk och grejer och så. Och då kan man... Ofta sitter man lite halvt. Kanske vissa kallar för meditation, jag kallar för sova. Ja. Avslappnad. Sätter man sig i stolen när man vaknar upp så liknar man någon helt annan liksom. Mm. Det är ju väldigt stor fascination över detta jobb tycker jag. Att man kan komma på jobbet och helst ska man ha otvättat hår. Det ska helst vara 3-4 dagar skitigt. För att då fastnar de här perukskruvarna man gör, så man sätter håret, snurrar håret på ett sätt för att kunna fästa nålar och sånt. De sitter bättre än i det nytvättat hår. Så man kommer in i sminksalongen och ser ut som hallå från gatan. Och så när man går ut därifrån så kan man likna allt från en prinsessa till en häxa. Mm. Det är häftigt. Och sen blir det crescendo. Du kliver in på scenen. Hur är det här att gå in, strålkasta ljuset, människor, förväntan? Ja, jag tyckte nästan, det tog mig nästan 10 år innan jag tyckte att jag kände att jag hade en bra approach till att man inte behövde vara så hemskt nervös. Det beror på lite vad man sjunger för någonting. Är det ett oerhört stort parti då man vet att man alltid kanske sjunger lite grann på randen av vad man verkligen klarar av. Det är också dagsform, vi är ju ett levande instrument. Så kan man känna en viss anspänning. Det bästa är om man har en... I alla fall för mig, vi är ju olika allihopa, men för jag mår bäst om jag har en ganska busig, frisk och fräck inställning. Jag känner liksom att nu ska vi knäcka folk liksom, ska vi ha kul liksom. Då sjunger jag som bäst. Om jag är trött och sur, och, nej då är det ingen bra sångerska. Då blir det mer som ett jobb. Mm. Och sen, är det olika från kväll till kväll hur det går och var ni står och hur det är? Eller blir det liksom bara en repetition? Nej, alltså vi har ju i alla fall, om det är en ny uppsättning, så har vi ju jobbat igenom detta med en regissör. Och han har ju sin idé och hur han vill ha det. Och sen så blandar man liksom med vad vi kan och vad vi har för erfarenhet och hur vi kan utveckla samma som är vår regissör. Mm. Och beroende på vilka kostymer man har på sig, vilka skor man ska dras med. Alltså det är mycket sånt som ska falla samman. Och när man har fått allting så har vi ju liksom generalrepetition och då försöker vi ju interagera, vi kan inte prata svenska eller någonting, vad heter det? Vi försöker jobba med våra kollegor så mycket som möjligt. Det blir ju såklart lite olika varje gång för vi är ju inga robotar. Men vi har ju såklart våra positioner och vad vi ska göra, för vi skulle bara springa runt och improvisera hela tiden skulle det bli kaos. Mm. Utan vi har ju... Du kommer därifrån, jag kommer därifrån. Möts vi i mitten, sjunger vi. Men gör ju inte exakt samma sak. Men vi har ju lite grann våra
roller vi ska leva efter. Känner du då när din insats är klar, ikväll satt jag liksom? Ja, jo, det är riktigt. Ibland när man kommer ut så är man ju fylld av liksom att yes! När man vet att man har några passager som är väldigt svåra, som krävs kanske en millimeter precision för att det ska bli riktigt bra. Och man kan ju som sagt inte sjunga exakt likadant varje kväll. Så vissa kvällar är man assur när man går därifrån. Man känner att missar jag de tonerna. För jag är oerhört kritisk. Det är kanske många som inte ens överhuvudtaget reflekterar över att det var något fel på de tonerna. Men jag reflekterar över det. Verkligen sur alltså. Och ibland så är man superglad för man tycker att yes, gud, vilket klös alltså. Mm. Det är svårt att skylla på någon annan också. Nej, det kan vara ganska lätt faktiskt. För en dirigent kan förstöra för en fasansfullt. Alltså, han kan också vara en regissör. Mm. Om till exempel han ber dig ligga ihop, knycklad och sjunga. Om man inte är stark och erfaren nog att säga att nej, det här kommer inte fungera. Eller man kan prova det. Om man sen då känner att nej, det här blir inte bra, så måste man göra något annat. Är man lite yngre kanske inte vågar stå upp, så säger man kanske ja visst, varför inte? Och sen så kan man aldrig sjunga på topp för att det är alldeles för vansinnigt att göra så. Eller om man har en dirigent som har bestämt sig för att han vill göra någonting i ett oerhört snabbt tempo eller oerhört långsamt tempo, och man känner att jag är inte, det är inte min röst, är inte skapad för att sjunga precis exakt som han vill. Om han då bestämmer sig för att sätta en på plats under föreställning och dra ner tempo till noll, då kan han förstöra hela dagen för det. Ja. Men jag brukar ge igen gången därpå. Det är jag som sätter ner tempot eller sätter upp det, så får han hänga på. Så att det kan vara lite strid på kniven med dirigenter ibland. Alla de här blommorna som brukar dyka in, de en och en får blommor. Var kommer de från liksom? Ja, det beror på. Alltså, på vissa operationer så har vi inte blommor. I Köpenhamn till exempel, då tar vi inte in på scenen blommor. Mm-hmm. Men i Göteborg gör man och mycket utlandet. Och så vissa hus sa att man inte tar in blommor. För att sånger som kan vara känsliga för blommor eller en och andra. Mm. Men ofta är det om man har en fan, så har de lämnat in blommor vid vakten och så får man det då på scenen. Mm. Eller till sin loge. Mm. En loge, det skulle jag också vilja ha. En loge, ja. Du kunde bygga ditt hus, göra en liten loge. Ja. Ha lite lugn och ro. Man har sett mycket filmer och så här, och det är ett speciellt liv. Det är liksom, det är som en värld i sig, som en magisk, förtrollad värld. Loger, hemliga rum, kulisser man kan dra ner, nya världar man kan bygga. Mm. Operavärlden, hur är den? Hur den är, gud, jag vill inte säga. Alltså, om du bara pratar om min personliga loge, finns det ju loger, andra loger som man sitter i och tittar på. Men min personliga loge är ju mitt lilla hem i operan. Det delar jag med en annan. Just i Köpenhamn, vi bara pratar om Köpenhamn. I varje operahus har vi en loge, var vi än kommer någonstans. Men i Köpenhamn så är det ju min lilla hydda där jag har alla mina grejer. Mina nässprayer, min kudde och täcke för att kunna sova lite. Och mitt lilla hem. Ofta är ju logen vårt lilla hem där vi har alla våra grejer. Där har vi vår påklädare som ser man ju mer naken än vad andra människor gör. Och det är inget konstigt, för den människan är ju där för att hjälpa oss och klä på oss rätt och sånt. För ofta kan vi ha väldigt komplicerade kostymer med mycket korsetter och insnörningar och hattar och grejer som ska på och av och ena med den andra och snabba byter. Så att vår påklädare måste man ha en väldigt bra personlig relation till. Mm. Och sen när du ska sticka hem, mm-hmm, då är det inte bara liksom att hoppa in i bilen med kostymen på, utan... Nej, det kan vara obekvämt. Det är en process där också då. Jag har någon gång, på grund av att jag har haft oerhört bråttom, så har jag, jag kommer ihåg när jag var yngre då, för vi skulle hinna med sista båten som gick över från Köpenhamn till Malmö. Då har man för någon gång förstuckit iväg, bara kastat av sig kostymen, inte hunnit sminka av sig, utan man har sprungit ner då till flygbåtarna i hamnen från det gamla operahuset, då var det inte så långt. Och då, någon gång har man då haft kanske en stor sminkning på sig från 1800-talet, liksom fått stora ögon och lösögonfransar, grejer, man har slitit av allting. Då folk tror inte man är klok i huvudet. Alltså. Mm. Men för vi har ju väldigt tunga masker, för alltså tung sminkning för att
Man blir ju förändrad. Man blir oerhört förändrad. Som jag sagt, man går till en sminkstol och så går man därifrån som en prinsessa eller som en häxa. Mm. Det tycker jag är en av de häftigaste grejerna. Att man kan ha den möjligheten att få gå in i olika tidsperioder. Mm. Och spela en annan roll. Det är väldigt häftigt. Och sen är man sig själv och sen efteråt. Nu ser jag ljuden. Nu kommer tiden. Vilken är den roligaste rollen han spelar? Ja, det där är svårt att säga. För att ofta så är ju just den rollen man håller på med just nu får man ju ofta ett personligt förhållande till. Mm. Det finns ju vissa roller som man ogillar. För man tycker att den är meningslös, jag tänkt sagt. Jag gillar att vara mycket på scenen. Jag gillar att spela mycket på scenen. Och ibland har man kanske en roll som är kort. Och det tycker jag är så tråkigt. Ja, men det finns ju vissa roller där man kanske har väldigt svåra grejer att sjunga. Och när man då lyckas med det så är det ju urhäftigt alltså. Mm. Så att det är svårt att säga att det finns några favoritroller. Det finns ju vissa Wagner-roller, vissa värdig-roller som jag önskar att jag kunde sjunga felfritt tills den dagen jag inte klarar av att sjunga längre. Mm. Det visste jag alltid. Och det felfria, är det liksom är det väldigt viktigt? Eller är det bättre att liksom att man lyfter sig, att man gör det vackert? Ja, det är väl ihop och vackert och felfritt, det är väl samma sak. Felfri, det är man ju bara i betraktarens ögon. Ja. Det finns ju vissa människor som skulle säga att nej, det där gillar vi inte alls. Det finns en annan människa som säger att det är perfekt. Mm. Sorry, förkylningsdry. Det är dyrt med förkylningar när man är operasångerska. Det är fasansfullt dyrt, ja. Jag fick av... Förra helgen skulle jag ha sjungit bland annat med Helsingborgs kvartettsångare över deras 120-årsjubileum. Det fick jag säga nej till och fixa en kollega till mig från Stockholm som fattade det. Och det är väl vårt dilemma lite grann. Vi tjänar mycket pengar. Men vi kan ju också vara så att just de få, om man då vill se att man kanske bara jobbar fyra, jag vill säga att man har kanske 6-10 föreställningar högst i månaden. Kanske inte ens det, kanske bara 4, det beror på hur stora man är och man måste resa mycket och så också till de här föreställningarna. Då får vi ju väldigt bra betalt. Men om vi blir sjuka så får vi ju inte en krona. Det finns ju ingen försäkringskassa eller sjukkassa eller någonting. Vi förlorar ju alltid. Ser man långtidssjuk så blir kassan inte glad. Mm. Sen håller vi ju inte, vi kan ju inte jobba tills vi är 67, utan tar ju slut tidigare. Unga människor idag som är intresserade av musik, liksom, den klassiska musiken, vill kliva in på den här arenan och göra sig ett liv. Vad kan ni ge dem för råd? Vad kan ni ge dem för tips? Kan du bli läkare så blir det. Nej, man kan väl säga så här att jag är väldigt glad att jag inte är ung idag. Jag tror den bästa tiden var ju, för jag kände det kanske var 60-70. 80-talet. Sen kom ju hela det här idoler här. Alla skulle bli sjunga idol. Och hur man än gör det krävs ju inte så himla lång utbildning för att bli en bra idolsångare. Du kan dansa lite och sjunga lite halvskabbigt sen blir du en jättebra idolsångare. Mm. Varav att bli en klassisk sångare kräver en väldigt lång och mycket intensiv utbildning. Det är 10 års skolning. Ja, så det var på var man börjar någonstans. Det är som jag säger, mina kompisar från Stockholm, de kanske började när de var 6-7 år och kanske avslutade sin utbildning när man var kanske 25-30. Samtidigt så slutar vi ju aldrig utbilda oss. Jag får ju hela tiden kanske jobba på mina språk, bättre uttal. Jag måste ju hela tiden jobba med det, att förfina det man gör, att man blir säkrare och att det blir bättre och bättre. Jag slutar ju aldrig gå i skolan. Jag har ett klaverutdrag på bordet här som ska lära sin. Jag blir ju aldrig fullärd. Jag får alltid gå i skolan. Och det är, ibland är jag väldigt trött på det. Men det är ju så. Har man inte sjungit ett verk på några år så har det ju kommit väldigt långt bak i huvudet. Och börja om. Lära in texten. Lära in fraseringar. Lära in musiken. Tills det sitter som en tavla framför huvudet på en. Om du skulle ringa den 18-åriga Susanne Resmark idag, ge henne 3 tips som du inte visste om dem men som du nu liksom har ackumulerat. Så jag brukar säga till mina elever då, att man blir gammal i gamet så undervisar man ju mycket där.
Vad jag tycker är väldigt viktigt, som jag tyckte att jag saknade, har saknat väldigt mycket, det är bland annat språk. Hade jag fått göra om min karriär så hade jag utbildat mig mycket mer på språk. Det finns som sångerska så ska man helst kunna klara flytande italienska, tyska. Det är väl kanske den viktigaste språken tycker jag. Engelskan har vi ju med, så det sjunger man nästan aldrig på, det är väldigt sällan. Franska är också väldigt bra att kunna. Och ryska också. Det vill säga, man ska ha, jag har flera kollegor som bara sprutar ut sig flera språk. Det önskar jag att jag hade gjort. Och sen att man inte blir i Sverige utan man kanske utbildar sig i utlandet och får lite andra kontakter. Och sen man ska vara tuff. Man klarar sig inte om man är lite svag i dåligt självförtroende och sånt. Då blir man överkörd av alla andra. Utan man ska, det krävs lite extra. Man ska vara lite galen. Man ska vara galen för att våga ställa sig för flera tusen människor. Så man, det är ju inte alla. Många är kallade, men det är inte alla som har en chans att bli sångerska. Nej, hur är det med konkurrens liksom? Ja, den är ju mycket värre idag tycker jag än när jag var ung. För när jag var ung så hade ju varje tysk stad hade ju ett eget operahus. Det fanns helt andra pengar. För då fanns ju inte det här med, som jag säger, idol och så. Och då har ju liksom det flyttats lite grann. Det blivit ännu mer så kallad finkultur i opera. Att det är bara de människorna som verkligen bryr sig om musik. Som verkligen vill tänka när det gäller musik och sånger och text och historia och sånt. De sysslar ju mer med den klassiska musiken. Var de som bara vill slölyssna sysslar ju såklart med de andra musikstilarna. Och därför så har ju publiken blivit mer, lite mindre och kompakt. Och det är varav då, det kommer massor med sångare som kommer då kanske från Asien. Som är väldigt duktiga, för de är ju oerhört ambitiösa däröver. Så de kommer över till Europa, de är jätteduktiga. Så det är väldigt hård konkurrens idag. Plus att det är väldigt mycket typecasting. Du ska se ut på ett speciellt sätt. Så många av de här stora, stora stjärnorna som gjorde karriär förr i tiden, de skulle aldrig haft en chans idag. Även om de sjunger fantastiskt så var de för stora, för korta, för långa, för smala. Liksom. Och du var god vän med Birgit Nilsson. Ja, relativt, ja. Den stora operasångerskan. Du pekade upp i illan då, eller? Och du fick henne stipendium? Ja. Efter många år? Ja, hon, i och med att jag är från samma trakt här så kände hon ju till mig från när jag var ganska ung. Och jag var med på hennes konserter på sommaren i Västra Kap också. Men hon ville att jag skulle bli dramatisk sopran, för jag är ju en dramatisk mezzosopran, så alltså jag sjunger lite lägre roller än en hög sopran. Ja. Och Birgit ville alltid att jag skulle bli sopran. För att jag hade liksom den möjligheten. Men jag tyckte aldrig det kändes bekvämt av flera anledningar att sjunga sopran. Det var bland annat min typ. Jag gillar mer de här starka, onda, svartsjuka eller roliga kvinnorna. Än att bara sjunga ack och ve hela tiden. Det är mer min stil. Och sen så hade jag inget naturligt högt C, utan jag hade fått kämpa väldigt hårt för det. Och jag ville inte det, jag trivdes bra som ett så. Och Birgit sa att du får aldrig mitt stipendium för om du inte blir sopran. Så jag bara, nej men då, så är det ju. Då kan jag inte göra mycket åt. Men till slut så gjorde vi en Valkyria i Göteborg och då sjöng jag Fricka, det är en typisk dramatisk metod. Och då efter det så sa hon att jag får mig ge med mig om du ska stanna som ett så. Så var det så pass bra så att då får du ha mitt stipendium i alla fall. Så då var jag den sista som fick det innan hon dog då. Nästa gång hon delades ut så var det ju inte hon, utan då var det ju kommittén som delade ut stipendiet. Så det var ju roligt bara det. Att lyfta en ton så här, det gör man inte så mycket i vanliga fall i livet. Men när du går in då på scenen, är du liksom, har du mindset? Har du gått in 110% i det här? Eller blir det vilket jobb som helst om man kör en buss? Att liksom kliva in och sätta bam. Ja, sätta in och sätta bam och bam. Det är ju som jag säger en process. Man har arbetat på det länge. Man vet lite grann vad man förväntas av. Och man har ju då såklart genom sin egen erfarenhet och sin teknik så vet man ju lite grann hur man ska göra sitt bam. Och det lär man sig genom åren.
Men man har ju en väldig anspänning. Ofta har man, som jag säger, en anspänning att när man går in på scen. För går man in bara liksom släntrar in, ingen förhöjd puls eller någonting, det betyder att den dagen så kunde man lika vara stannat hemma. Publiken kanske inte märker någon skillnad, men jag blir inte så inspirerad. Så det är lite som en boxningsring, att man går in nervös och sen så slappnar man av när man väl har klivit in. Ja, jag har aldrig varit så nervös. Att jag har kollegor som skallrar med knäna när de går in, men det har jag aldrig gjort. Utan jag har alltid... Jag är lite mer så, kom igen, nu kör vi. Det ska bli kul. Det är det viktigaste för mig. Att det är kul också. Och du kom igång sent. Ditt musikintresse för klassiska, det föddes på hästryggen. Du red... Just det, vi red kadrill som det heter. Jag hade red mycket på den tiden. Och då red vi bland annat kadrill. Och det är ofta till musik, Strauss. För det är de här valserna. Och det gillar ju hästarna att gå till. Och där fastnade jag väldigt snabbt för den musiken. Och tyckte att det var klart roligare att lyssna på än vanlig dunka-dunka. Så det var ju en inkörsport där. Att bli intresserad av den klassiska musiken. Och från Ängelholm, du växte upp här några kvarter bort, så tog du dig till Falun. Ja, jag sökte efter skolan till landstingets högre musikskola i Falun. Och där gick jag i 2 år och försökte lära mig allt detta som jag inte hade. Som många av mina kompisar har som kom in och spelade trombon eller violin eller så. De kunde ju så mycket mer än jag kunde. Så jag fick sitta väldigt intensivt för att lära mig detta. Och det var mycket jobbigt. Och jag har fortfarande svårt för vissa saker. Kan jag till exempel inte spela piano speciellt bra. Jag klarar mig och tar mig igenom grejer. Men jag kan inte sitta och spela igenom alla partiturerna som många av mina kollegor kan. Och sen klev du vidare till nästa skola. Ja, efter det så hade jag ett mellanår till på Ingesunds folkhögskola. Eller musiklinjen där, solistlinjen. Också för att lära mig lite mer, för lite mer basis. Jag fattade så mycket med att jag började så sent jämfört med mina kollegor. Sen efter det så gick jag in på musikskolan i Malmö. Och efter det så kom jag in på operaskolan i Köpenhamn. Så det är ju 4 + 3 + 1 + 2. Många vackra år. Ja. Och gå på operaskolan i Köpenhamn. Berätta. Ja, och berätta. Vi var ju knutna delvis till konservatoriet och delvis till operan då. Så att man fick ju hela tiden vara inne på den gamla scenen i Köpenhamn och se de här gamla scenrävarna. Både, på den tiden var det både skådespel och ballett och opera i samma hus. Så i kantinen fick man ju träffa på alla de här stora som man tyckte var fantastiska. Och... verkligen såg upp till dem enormt. Alltså man visste ju vad de hade gjort och gått igenom. Och var så häftigt. Det var ju väldigt häftig inkörsport för en själv. Och känna vilka mål man skulle sätta för sig själv. Det var fantastiskt att få vara med från början i ett operahus. Och även få göra små roller och så. Stor fördel. Blir man liksom plågad och penalism och sådana grejer? Eller det är mest på film som sånt finns i? Alltså, jag tror nu kanske det var ännu tidigare då. Vi var ju lite mer, det var ju på 80-talet, jag kan tänka mig på 60, 50, 40-talet var nu ännu hårdare. Kanske fler sådana gamla professorer som bara... Vi hade ju en ganska trevlig stämning. Det var ju någon, kommer ihåg en lärare som var ganska tuff med mig. Och hon var också gammal mezzo. Och jag upplevde bara att hon riktigt klar liksom inte av att jag kunde sjunga hennes roll. Hon blev sur. Men vi är ju alla individuella. Alla är väldigt mycket speciella. Ska man ju val tycker jag när man ska vara artist så får man ju vara speciell. Det är ju ingen konst om det är någon konst, brukar jag säga. Om man sitter i orkesterdiket liksom och spelar flöjt. Då finns det kanske inte lika stort utrymme för ens persona. Som när man är... Stor skillnad på solist och i grupp, ja. Du spelar i orkestern eller sjunger i kören. Så är du ju inte solist. Utan då är du ju tillhör en ensemble. Och då måste man anpassa sig efter ensemble.
Så du är en individualist? Precis. Jag passar inte så bra i kör. Jag sticker ut hela tiden. Rösten är för stor och för väl placerad på något sätt. Jag kan inte sjunga kör. Du har historien bakåt. Och hur länge har man hållit på med det här i mänsklighetens... Opera? Ja. Eller vad menar du? Sång? Ja, opera. Sång har funnits alltid. Men opera, det är nu så. Det är som jag bara är en väldigt lat elev. Så om vi ska börja prata musikhistoria får vi googla detta. Spela hellre tennis och golf när jag gick på... Du höll på 10 år, tänker jag, på skolan. Så. Jag tänker, jo, men det var... Här visar vi mycket också. Nej, man först, en av första operan skrev sig på 1500-talet, tror jag. I Italien. Så de har ju hållit på länge. Operans storhetstid var väl kanske... Ja, det runt Mozart, Wagner, Verdi, Strauss... Där är liksom den så kallade mest användbara musiken skriven. Det är den som spelas mest i den perioden, där skulle jag gissa, från 1750 fram till 1920. Så där typ. Det är väl det som spelas mest. Kommer det komma någon Max Martin för klassisk musik idag? Liksom? Kommer det komma någon som kan... skriva Mozarts saker igen för dig? Ja, men det gör de inte. Alltså de som skriver musik idag, jag känner några kompositörer, de kan ju inte sätta sig och skriva att det är ett Mozart-stycke. För först och främst så Mozart var ju ett geni utan dess like. Och de kan ju inte kopiera det hans sätt att skriva på, utan de vill ju skriva nya grejer som liksom profilerar dem. Och det blir ju såklart så kallad modern musik. Det blir ju mycket mer svårt att komma åt och kan inte lika lätt för varken publik eller sångare att utföra det, men det kan bli stora happenings. Vi gjorde ju för 10 år sedan ungefär, lite mer, 15 år sedan, så gjorde Paul Roders i Danmark en opera efter Margaret Atwoods bok The Handmaid's Tale, Tjänarinnas förtällning. Och det var ju mycket bankande och slagande i orkestern, men det var en fantastisk opera, alltså. Jättestark. Så det kan, man kan fortfarande göra väldiga, väldiga operor. De spelas ju inte lika ofta, för ofta är de, som jag sagt, väldigt, kan vara svåra för publiken att ta in, och det krävs kanske 3 gånger så lång instuderingstid för oss 4-5 också. Det kan ta otroligt lång tid att lära in ett modernt verk jämfört med ett traditionellt verk. Det är väldigt dyrt. Det mest subventionerade kulturprojektet i Sverige, det är Operahuset i Stockholm. Det kanske det är liksom, jag vet inte om det är 800 miljoner, det är väldigt, väldigt många miljoner. Ja. Att det är så dyrt, gör det svårare också att liksom att utveckla nya saker? Vad menar du med det? Att det kostar att utveckla, göra nya operor, menar du? Precis. Det byggs ju mycket nya operahus. Men att driva dem, det är liksom som en liten... En hel liten by. Ja, det är det också. Jag menar, om du tänker till exempel att vi ska göra en... vi kan ta ett exempel i Stockholm, vi gör maskeradbalen i Stockholm. Då är det kanske 5 solister, säger vi. Bakom de solisterna så är det 100-tals av människor. Det är först en orkester på kanske 80-100 pers. Sedan en kör på 60 pers ungefär. Det beror på vilket operahus man är, större eller mindre. Sen all teknisk personal. All personal som tar hand om gästerna. All administrativ personal. Det är en oerhörd grupp som måste hålla igång de här 5 solisterna. Liksom. Och alla scenografierna, alla kostymerna. Det är en oerhörd apparat. Alltså. Mm. Men det som gör den här klassiska musiken så häftig, eller operan, nu pratar vi mest om operan då. Det är ju liksom allting som man får när man går på operan. Det är ju en happening. Alltså. Det är ju... Vad gör det med den moderna människan? Du är helt på öppen och mottaglig du är. Om jag är väldigt öppen och mottaglig. Ja, är man väldigt öppen och mottaglig så kan man... Man ska, tycker jag, när man går på Europa, sätta sig in i verket. Du ska känna till vad det handlar om. Du ska se vad det är för person. Vad har den? Vilka relationer den? Vem är svartsjuk med den? Vem är förälskad i vad? Och ofta är det ju väldigt intensiva historier. Det är ju historiska figurer och mycket och så. Och du får mycket större behållning av att gå på opera om man har satt sig in i det hela. Och känna till att nu han sjunger som en bas och vad de gör, de blir vanliga. Alltså man
vill man bara ta in det så kan man uppleva enormt. Och jag tänker ibland på det själv, om jag till exempel värdig Requiem. Requiem är en dödsmässa. Mozart Requiem är väldigt berömt. Värdig Requiem är också berömt. Med det. Nästan alla kompositörer har gjort sitt eget Requiem. Ofta skrev de till någon rik gubbe som dog och som skulle uppföra det på begravningen. Mm. Just i Värdig Requiem, även i Mozarts Requiem, när man sitter med hela orkestern och kören bakom sig, när de sätter fart och spelar kanske diesiran och sådär, så är det som man blir nästan omkullblåst. Alltså. Det är så fasansfullt fräckt. Och då får jag tänka på att vi har ju inga mikrofoner överhuvudtaget. Mm. Ingen så här, varav andra har det. Och popmusik och så, det är det som är så häftigt, att vi sjunger ju rent. Det drar akustiskt. Väldigt lite el. Det är ganska miljövänligt. Ja, precis. Det är inte så mycket el. Det är ingen rockkonsert. Ja, det är ju lampor och grejer. Det är det, men det är inte så. Nej, det, jag tycker det som är så häftigt är det man måste värna om, just med det klassiska sättet att sjunga på. Mm. Alltså jag har ju sjungit sådana här någon gång populärkonserter med just popsångare. Och de hörs ju överhuvudtaget inte om jag sjunger. De finns ju inte, de står bara mimar. Mm. Och då sjunger inte jag ens starkt. Mm. För de har ju ingen, de har bara hey, be, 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 en liten gullig röst. Mm. Varav då en annan har ju sin skolning, så att man överdövar dem ju hur lätt som helst. Mm. Jag har sjungit någon konsert och de fick en mikrofon och jag stod utan mikrofon. Det ska man höras över kanske till 4000 personer med en orkester som brakar mot en, så måste man ha ett speciellt sångsätt. Och det är det som jag tycker är så fascinerande just med opera. Birgit Nilsson, hon var ju lite av en diva. Mm, vet du vad diva betyder? Nej. Gudomlig. Gudomlig, ja, det låter ju underbart. Det är ingenting med... Då vill vi alla bli precis, divor. Det är ingenting med att vara divig, utan... Det är något som är upphöjt, något som är vackert. Det är diva, det, divine, gudomlig. Precis, ja. Och hur har du stött på andra sådana internationella... Liksom... Idag används ju diva som ett negativt ord. Man säger, åh, du är en sån rälig diva liksom. Men som sagt, det betyder ju inte det från början. Utan man har diva, bara för att Italien förr i tiden så skrek de, diva, diva efter en. Men det betyder ju inte liksom att du är knäpp, utan det är, du är fantastisk. Ja. Men det är ju negativ klang idag. Om man ska använda det som negativt ord, diva, så finns det ju alltid i vår värld så kallade divo. Men man ska ändå tänka att de är divor då på grund av att det är det enda sättet de klarar att vara för att kunna ställa sig för flera tusen människor som granskar varenda ord, varenda steg, varenda leende, varenda handrörelse du gör. Så får man gå in i en speciell värld. Man får skärma av folk eller ta in dem beroende på vad som känns bäst. Jag trivs bäst med att ta in folk. Vissa skärmar av dem. Det kan också att man skärmar av sina kollegor då också och upplevs då som en diva. Det finns några sångerskor som jag skulle kunna... och avlägsna från denna världen. Har du liksom stött på några som du har inspirerats av då? Några stora konstnärer på scenen? Jag ska tala om för dig faktiskt att de största konstnärerna, eller man kan säga de största sångarna, de är faktiskt de jag har mest roligt med, för de är mest avslappnade och är mest enkla. Mm. Den här, många av de här lite grann, det finns ju vissa då, jag vill inte säga namn, men det finns vissa som är väldigt jobbiga, men de undviker man. Men många av de här största är väldigt roliga och trevliga att ha att göra med. Kan du säga några som du har mött? Som är väldigt roliga att prata med? Ja. Det finns en av världens bästa kollatörsopraner, Diana Damrå till exempel, hon är ju jättetrevlig. Och Joyce Didonat och Kaufman och då, alltså de är väldigt trevliga. Sen finns det ju några som inte är lika trevliga, men de hade ju inte varit trevliga även om de inte hade varit sångerskor. Mm. Eller sångare. Mm. Det är ju, men ofta är vi stöttar vi varandra och har det. Idag är det inte lika mycket divar i negativt bemärkelse. Idag är det, måste vi alla göra ett väldigt bra jobb så gott vi kan. Det är oerhört. Idag är vi ju utsatt jättemycket för CD-branschen och YouTube och allting. När folk går in och jämför då hela tiden ifrån CD-spelningar och tycker att vi måste kunna låta likadant på scenen. Och det är ju inte riktigt rättvist kanske. Mm. Och då efter 10 års utbildning, då får du jobb i Göteborg 3 år på operahuset där. Mm. Innan du säger
Ja, jo, det är ju... Jag älskar Göteborg, jag är där så ofta jag kan. Och jag brukar komma tillbaka någon gång varje år och någon gång vartannat år. Jag var där förra året bland annat. Och vi gjorde Hans och Greta i höstas där. Även i våras faktiskt. Jag älskar Göteborg, för det är mitt första operahus. Ett fantastiskt hus att sjunga. Jag gillar folk jättemycket där. Så att när jag gick dit direkt efter operaskolan så hade jag väldigt... Det var ju väldigt ung. Behövde lära mig massor. Det tog ungefär sagt 10 år innan jag kände att jag kände mig säker på scenen. Bara som skådespelare. Och... Men efter 3 år så kom det en chef som jag inte så där gillade jättemycket. Jag var ganska bestämd av mig. Då beslöt jag att gå till Köpenhamn istället. Du sa upp det? Du sa... Ja, vi avslutade vår bekantskap med den där mannen och jag. Och då gick jag till Köpenhamn istället. Och sen har jag stannat där i 15 år. Men det är tufft att inte vika ner sig, att våga stå upp mot en operachef. När man är nybakad. Ja, jag hade ju varit i 3 år och så. Så att jag var inte så, men jag har alltid varit ganska tuff. Jag har inte många som har... Vad får man det där modet? Är det bara medfött eller? Det är man född med det, tror jag. Vet du grann? Jag är sista barnet. Ja. Jag är lite tuffare. Jag också. Ja, vi är lite tuffare. Jag vet vad vi vill. Det är också att, som jag säger, du pratar om att råd till unga människor, det har ni redan sagt förresten, att man måste våga stå på sig och våga tro på det man gör. För det är en sån hård bransch som vi men är i. Var får man då det ifrån? För mig, om man liksom... Jo, men det är ju människotypen. Vi kan ta, vi är 5 syskon. Jag är den tuffaste av dem allihopa. Jag är en syster som är väldigt, väldigt, ganska väldigt, ska säga, vek och snäll. Och så, jag menar, vi har ändå samma föräldrar. Så vi har fått olika gensamställningar som gör att man är på ett visst sätt. Och jag har alltid varit väldigt gladlynt och fräck. Och håller på, tjafsar mycket och skämtar mycket och så. Att... Det får man ju ha också, som jag säger, för att ställa sig för så många människor. Och sen klev du in på Köpenhamns operascen. Du kom hem igen där, kan man säga. Mm. Du fick jobb. Mm. Och sen har du varit där nu i... Ja, det är ungefär 17 år. Ja, jag blev... Alltså, efter operaskolan så var jag i Köpenhamn varje år och gjorde en grej, en uppsättning, och sjöng lite grann. Så jag släppte ju aldrig Köpenhamn helt. Så när det då, när jag beslutade mig för att lämna Göteborg, och så följde sig naturligt att jag gick till Köpenhamn. Och du har fått vara med om något ganska unikt. Därför att det gamla operahuset, det stod i flera 100 år. Och sen, bam, så byggs det ett nytt. Mm. Där jag var på en inbyggning och fick träffa Mersk Möller, som jag berättade för dig innan han dog. Han som bekostade. Det kostade väl upp mot 1 miljard eller någonting, det nya operahuset. Det var inte billigt, nej. Det var inte byggt för dig, men du fick njuta av dess nyproducerade frukter. Ja, just det. Hur är det att få göra den resan? Jo, det var ju mycket intressant för oss att vara med om ett helt nytt operahus och bygga upp det och köra in det, så att säga. Och det är ju ett jättebygge, det är ett fantastiskt bygge. Alltså. Men jag måste ändå säga, efter förra veckan så var jag i mitt gamla operahus, för det står ju kvar och används så mycket för balletten. Och att det var ju en liten... tår i ögat, man gick ut och satte sig i den underbart vackra salongen med målningar och lampor. Lite gulligt intimt det var, då stora Köpenhamnsoperan är ju lite, det är ju sån. För att man har ju så många minnen ifrån det gamla huset, för det hade man första gången man sjöng på scen var där och så. Men det stora huset var ju en fantastisk gåva, och jag hoppas vi kan fortsätta utveckla det och göra bra grejer där så länge som möjligt. Mm. Och i det här nya operahuset, att verka där liksom, det är inte alla som har en sån arbetsmiljö, men om man jobbar på som läkare, då har man något gammalt landstingshus, och är man rektor, då har man någon gammal sleten skola ofta. Men du har ett helt nytt operahus för 1 miljard. Mm. Det är rätt osannolikt egentligen att få ha det som arbetsplats. Nej, och dessutom få vara på scenen där. Och jo, verkligen, bygger du ett nytt sjukhus kostar det också 1 miljard. Jo, visst. Det är inte bara för att det ska få vara vackert. Här är liksom allt är byggt för din skull. Hela det här akustiken. Inte för min skull, det är byggt för din skull. Ja, för min skull. Som publik. Vi ska verka för dig. Ja. Faktiskt. Men att få samverka i det, det är nästan, om man är präst, om det byggs en ny kyrka. Liksom. Mm, jo, men det är ju en enormt häftig grej. Det är oerhört häftigt. Negativa och positiva saker med världens bästa ljuddesigner var där. Men de gjorde ett skitdåligt jobb. Jaha. Det blev inte alls bra akustik. Jag menar, det,
Så jag menar, vi har haft stora problem med akustiken i många år där och har fortfarande. Man måste helst bygga in scenografin på ett speciellt sätt för att det ska gå. Orkestern har alltid hörts bäst i det nya operahuset, men det är ju egentligen opera det handlar om, så sångarna ska ju helst höras bäst. Så det är, även om det är fantastiskt, kostar en miljard, så kan man göra misstag. Ja, göken igen. Det är, och sen kom du ut i världen. Mm. Du fick vingar. Nej, tycker jag flög. Jag var nog SAS, jag flög mig istället. Det var inte jag som fick vingarna, men jag hade väl tur att jag hade en röst som behövdes. En dramatisk mätt som finns det inte så många utav. Så att jag blev ganska snabbt. Jag ville vänta tills mina barn hade vuxit upp lite grann. Sen, för jag visste att när man väl hoppar på det här utlandståget så var det bara att hänga på. Det var, hoppar man av så kom det någon annan att tog ens plats. Så att under 5 års tid så jobbar jag väldigt mycket utomlands. Jag var sällan hemma. Jag var kanske hemma 2-3 månader om året. Resten reser jag ute. Oj. Och det var ju en fantastisk upplevelse. Jag har fått uppleva hela världen. Och träffat enormt mycket människor. Och haft väldigt roligt. Det har varit oerhört ansträngande också. Såklart, vi ska ju alltid prestera. Man får alltid tänka på det. Nej, du kan inte gå upp och klättra på Fuji när du är i Tokyo, för att du kan ju vricka foten, och vem ska sjunga då? Utan man får leva väldigt, ofta väldigt spartanskt och ta hand om sig väldigt mycket. Det är som elitskidåkarna, de kan ju, får ju tänka väldigt och få leva i sin egen lilla grupp, för de kan bli förkylda och träffa andra människor. Så det är ju liksom en livsstil det här. Det är inte som man tror så mycket glamour och champagne. Hur ofta är det champagne nu? Jag gillar ju inte sprit direkt, så därför så blir det inte så mycket för mig en del. Men det är väldigt sällan vi dricker champagne. Men klart, vin och sånt dricker ju sångare som öl som alla andra. Mm. Men vi ska ju alltid tänka på att vi ska prestera. Och att prestera då, du kommer in på Metropolitan i New York. Mm. Får bo där 7 veckor. Mm. Det är fantastiskt. Får göra det. Hur? Berätta några ord om. Jag berättade ju liksom... Hur är Metropolitan att jobba på? Ja, så just Metropolitan, man har ju oerhörd respekt. De har inte ringt mig än. Så nej, de kommer inte. Kanske. Nej, men, jag kommer ihåg när man fick sitt kort. Det stod liksom Metropolitan Principal Solist stod på det här kortet av ens foto. Och där man tittade på det, jag tänkte det är ju inte klokt detta. Alltså. Det är inte klokt vilken resa man har varit med om. Mm. Jag går man omkring med Metropolitans personal card i handen, jag kan gå in och ut som jag vill på mätt. Mm. Det är ju egentligen knappt. Men man fattar ju ganska snabbt att det är precis som vilket operahus som helst. Men det krävs ju en oerhört hög standard. Man fick ju aldrig sjunga lite skarpigt eller så, utan det var alltid på topp. Klick, klick, klick. Men klarar du det så respekterar de dig oerhört. Det var mycket, mycket trevligt att sjunga på mig. Jag tyckte jag hade jätteroligt där. Alltså. Jag gillar allt från orkestern till administration, kostym, mask, allting. Fantastiskt ställe. Alltså. Och stan i sig själv är ju en fantastisk grej. Jag bara får bo där så många veckor. Och där var 5 000 människor ungefär i publiken? Ja, 4,5 tror jag. Eller om det är Chicago, jag kommer inte ihåg. Men det är ju så mycket där. Mm. Så man tror ju när man går in på scenen att man aldrig kommer att höras någonstans. Så jag tänker, första gången jag gick in så tänkte jag bara, nu får jag blåsa på vad jag har liksom. Mm. Men konstigt nog så var akustiken så bra så att det kom tillbaks. Hela rösten kom tillbaks, så det betyder att då går den ut och vänder och kommer tillbaks till det att den hörs. Mm. Men jag tänkte på det, jag kommer ihåg första gången jag sjöng i München. Jag vet inte om det varit där någon gång, en oerhört vacker gammal teater. Man var på Ölhallen i alla fall. Det var på Ölhallen. Nej, men innan man kommer in på scenen så ser man där kungalogen rakt fram. Och så. Mm. Oerhört vackert i vit färg och guld. Och så. Jag kommer ihåg att bli helt röd. Det var så vackert att stå där. Alltså. Och tyckte det var en oerhörd ära att få stå här. Där alla de största operasångarna genom tiderna har stått. Det är en så häftig känsla. Alltså. Mm. Det är fantastiskt. Mm. Det är en sån känsla man inte kan ge vidare faktiskt. Och sen från Nordamerika till Sydamerika. Jag har varit på operahuset i Buenos Aires. Mm. Sydamerikas Paris. De gillar verkligen det här liksom vår kultur där. Ja, det gör de ju. Och de tar ju väldigt ofta är det så att vi på
från Europa då, vi åker då till exempel till Asien eller Sydamerika, så tar de, plockar de solisterna då, så de mindre rollerna och kör och sånt är ju inhemska människor då, så tar de då över solisterna då, och då får ju uppleva fantastiska saker. Och ja, just i de så här städerna kan man ju heller inte vara helt fri, man får ju helst inte gå ut när det är mörkt. Helst får man livvakt med sig, det är ju lite våldsamt där ibland. Men det är själva stämningen och kulturen är ju otroligt. Du har varit och sjungit i São Paulo och... São Paulo, ja. Och Santiago i Chile. Ja. Jag gillar det verkligen. Det är en helt annan kultur. Men ändå inte. Varför ni är också så mycket europeer där. Alltså. Och jag försöker nu. För nu har jag sjungit så mycket i Tyskland och även i USA. Så att om jag finns möjlighet så tar jag gärna lite specialjobb. Att åka just till... Där ska jag försöka komma iväg till Australien. Då tycker jag det var kul att sjunga Sydney några veckor. Jag sagt till min agent, jag vill gärna dra dit. Problemet är att man är så bokad. Ostronbar där i... Har du det? Jag har aldrig varit där så. Gillar jag inte ostron, då tycker det smakar som en dålig förkylning. Dyr, dålig förkylning till och med. Men hur var det liksom att jobba i Sydamerika på de här operahusen? Ja, alltså hur det var, det är som nästan på vilket operahus som helst. Man får ju räkna med att de är lite lantliga, de är inte lika, vad ska jag säga, inte lika skarpa. Om det är på mät så fungerar alltid tekniken, eller full koll på allting. Här är lite mer vägang när man är i syden, men det är charmen också. Att det är lite mer än vad man väntar, lite mer sådär. Det blir lite som italienarna, fast mycket trevligare. För du var på La Scala och sjöng också. Ja, just det. Och när jag var där och köpte biljett så frågade jag, is it great? Well, it's not great, but it's very good. De stod och stampade. Men du tycker inte, du hade en tuff resa där på La Scala. Du är inte tillbaka. Jag tyckte tuff. Jag tyckte inte riktigt om mentaliteten. Jag är väl för svensk. Jag gillar inte den här... De har mentalitet, italienare, som ibland kan gå mig på nerverna. De snackar och skriker jättehögt och håller på hela fram och tillbaka. Jag är lite mer lugn av mig. Och jag tycker ibland att de trodde alltid att de visste bäst. Att det var världens bästa operahus. Och efter att ha varit runt överallt så är de inte det. De kanske var det en gång i tiden, men det är de inte längre. Mm. Och det är många sångare som bojkottar dem, inte vill sjunga det överhuvudtaget, för publiken är otroligt otrevlig. En av de bästa vänner som är tenor, Piotr Bechala heter han, en av världens bästa tenor, han kommer aldrig med att sjunga på La Scala, och han sjunger överallt och är stort firad på Met och Covent Garden överallt. Men när han kom till La Scala så tyckte de att hans rollfigur italienskt då inte var precis så exakt som de ville ha, då buade de ner hans skorna alltså. Så att jag menar, då sa han bara up yours, ska jag åka aldrig dit igen. Och det har de gjort med fler andra sångare, och de tror de kan behandla folk hur som helst, men idag kan man inte det. Förr i tiden kastade de tomater och grejer, men de får lära sig respektera folk, annars så kommer till dem dit igen. Den hårda vägen. Och så nu att det i Japan har sjungits. Kyoto. Ja, Tokyo mest. Men ja, det är Kyoto också runt omkring. Och det är som jag säger, det är en fantastisk grej bara detta att få komma ut och se andra länder. I Tokyo bodde jag ju i 6-7 veckor. Och fick chans att se detta. Jag vet, i Shinjuku station. Det var stort metro, tågstation. Där kunde jag sitta så här 2 eller 3 timmar på morgonen, bara sitta på en stol och glo på folk. Där passerade hela Sveriges befolkning morgon och kväll. Helt otroligt alltså. Vi satt där, några solister från Europa, bara glodde och drack liksom lite sån här te, sån här bubbelte, och kollade på folk. Det var ju fascinerande att se vilka otroliga mängder människor. Hur är det att jobba med japanare då? De är mycket speciella. De är väldigt... De gillar ju Tyskland väldigt mycket. Speciellt i Tyskland som var för 70 år sedan. Ordnung muss sein. Alltså det ska vara ordning och reda. Och det är japaner. De är väldigt strikta. Väldigt ordningsamma. Och jag vet,
Vi solister hade ju repat i en lokal hur vi skulle gå och stå och så. Kören hade repat någon annanstans och så skulle vi då samverka på scenen. Då kom då kören inmarscherande där. Jag kommer ihåg att jag stod här. Vi gör ju aldrig exakt likadant, solister. Vi kan ju få för oss, nej, jag vill stå här idag. Kanske vi flyttar lite grann, inte jättemycket, vi kan flytta några meter i alla fall. Och då kommer de kören in och han bara bunkar rakt in i mig. Så tänkte jag, vad håller du på med en kort liten sak liksom? Så sa jag till regissören, så hade du för sett till den här killen, kan ju inte bara gå rakt in i mig. Men då hade han fått besked om att han skulle gå rakt fram. Och då gick han rakt fram, för så var det bara. Mm. Så att nu fick de lära sig den hårda vägen att om Resmark står där så ta ett steg till sidan och gå sidan om. Annars kommer Resmark inte flytta på sig. Så att de är väldigt plikttrogna, men samtidigt oerhört trevliga. Vi har ute på fantastiska, jag kan knappt kalla det middagar, för det var ju bara fisk, rå fisk. Men jag menar, det är fantastiskt jobb där. Jag gillar verkligen det också. Det är en lång resa, man var väldigt, väldigt trött. Och när du åker hem så är man ju helt knäckt länge. Och det kan ju känna nu på äldre dag att jag, äldre dag, jag är 51 nu, men att jag inte orkar jetlägen och så lika bra som jag gjorde kanske för 10 år sedan. Hur lång tid håller man då? Ja, det är ju invält. Är du bas, en man, mörkare, bariton, för då sjunger du i ditt talläge. Mm. Då kan man kanske sjunga upp till lätt till 70 år, alltså. 65 i alla fall, absolut. Är du en lyrisk högsopran, så när du närmar dig 50 så är du slut. Alltså. Finns det inte mer. Då låter du som en hack i höna. Just mitt röstfack kan, om jag inte råkar ut för några röstskador, alltså att man översjunger och får knyta på stämbanden eller annat skit, så kan jag nog sjunga till jag 65 i alla fall. Det blir på hur länge man känner att man, för det är ju så att man åldras ju, och allting som åldras blir ju tyvärr sämre. Så är det bara. Det gäller från allt till bilat, allting. Hur kan du förbättra dig nu? Liksom? Har du någon, känner du har någon potential, något tak kvar att kunna lyfta? Nej, jag tycker det enda sättet man kan förbättra sig, jag kan ju inte bli en bättre teknisk sångerska, för jag har ju typ all teknik jag kan använda mig av. Jag får ändra min teknik för att kunna passa in med olika förutsättningar. Men röstmässigt kan jag aldrig bli lika bra som jag var 5 år sedan. Det känner jag tydligt, jag är inte lika flexibel och sånt längre. Men däremot som skådespelerska så utvecklas man ju hela tiden. Man får inputs av olika regissörer och sina kollegor. Och, vet jag, såg någonting på filmen en gång som jag tyckte var väldigt häftigt. Hur snyggt gjort sådär, det tyckte jag överförde lite grann till roll som jag hade. Så man utvecklas ju hela tiden, slutar aldrig att lära. Hur stor att vara operasångerska, det är ju sångerska, men det är också skådespelerska, man gör en roll. Mm. Även om de känns lite underordnade ibland, själva kanske teater. Men det är mycket dramatik. Underordnade blir det ju inte från min sida i alla fall. För mig är det lika viktigt att gå in i en karaktär, en roll, som att sjunga den. Men ingenting ska ju, alltså jag menar okej. Okay. Om det är så, alltså opera är ju opera först och främst. Om det är så att på grund av att regissören vill att man ska ligga hopknycklad, inte kan sjunga lika bra som jag gör om jag inte är hopknycklad, då väljer jag att inte knyckla ihop mig. För först och främst måste ju vi försvara den akustiska musiken, alltså operan först och främst. Mm. För börjar vi göra avkall på den och att vi inte ska sjunga med så stora röster och så då är det inte länge för man introducerar mikrofoner och sånt på oss också, då försvinner vår konstart. Mm. Och hur ser framtiden ut, liksom 100 år från nu? Open. Ja, gudaskymning, det är svårt. Jag tror ju alltid den kommer att finnas och folk kommer alltid vara fascinerade av just detta som jag säger, att vi kan sjunga med en orkester och kör på flera hundra man sammanlagt och ändå höras. Mm. Det är ju väldigt fascinerande grejer tycker jag. Mm. Och folk kommer, det är så intressant med människor. Människor säger, nej gud, när operan är uff, när jag är klassisk musik, uff. Men så tänker de inte på att de är faktiskt inne i detta hela tiden. Tänk bara på Andy Freude, bam, bam, badam, dam, da, di, da, di, da, da. Vad är det? La, da, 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 di, da, dam, da, dam. Ja, det är Beethoven. Beethovens nya sista satsen. Mm. Och den är superbrömd. Mm. Det tänker inte folk på. De tänker inte på att de hör hela tiden Verdi Requiem. Kommer hela tiden, eller Mozarts Requiem. Att det kommer hela tiden i radio, på filmer och överallt. Så är de om
väl av den klassiska musiken. Man vet inte det bara. Mm. Det och har du någon dröm kvar? Har du något operöst kvar? Har du liksom någon stjärna kvar att, som du vill erövra innan himlen slocknar? Det finns någon enstaka roll som jag vill göra kanske innan stjärnan slocknar, tänkt sagt. Men jag har ju faktiskt sjungit på alla de operahus jag tycker att jag kände att jag absolut vill. Mm. Sen kan man ju alltid, ja visst, det kunde vara kul att sjunga på Parisoperan, men det är inget som jag måste. Mm. Jag har nått de flesta stegen nu. Hoppas jag vill ställa att så länge jag kan, att jag får sjunga så bra jag kan och få ge till folket och få folk att intressera sig och att de kör arvet vidare. Mm. Andra sångare, inspirera unga sångare så mycket jag kan med att leka professor. Om nu unga människor liksom vill ta klivet in, man vill smaka på operan och den klassiska musiken för första gången. Mm. Hur ska man göra det liksom för att få törst och aptit på det? Du menar som lyssnare eller som aktiv? Som först måste man lyssna innan man blir aktiv. Mm. Ja, alltså... För att tillgodogöra sig en opera. Jag kan bara gå till min egen dotter. Hon, ja, det vanliga diskodunket i öronen. Så sa hon, mamma, jag måste lugna ner mig lite, jag orkar inte detta liksom. Jag måste tänka på något annat. Och då introducerar jag henne för några grejer från en opera. Bland annat en kör från Kavalleri och Rustikada och sånt. Och, det tyckte, och hon sa bara, gud mamma, så häftigt detta. Detta är ju bara så vackert. Och så, ja, hon blev helt tagen av detta. Så har man tur så kan man bli lite introducerad som ung och förstå hur, vad detta ger jämfört med diskodunket. Mm. Jag säger disco, det funkar inte så, det kanske rock eller vad säger man idag. Ingen aning. Nutida musik, Lady Gaga och så. Och sen får man intressera sig. Kanske spela piano själv, så man får en inkörsport. Mm. Det är det viktigaste. Så kommer man aldrig släppa det sen. Mm. Om man alltid var intresserad av det. Och om man då vill bli operasångerska. Mm. Det är inte många som föds med den drömmen kanske. Men det är kanske en del föräldrar som har drömmen om sina barn. Men då brukar de ju sällan bli det. Nej, alltså där måste du måste ha en egen stor passion. Annars kommer du ingenstans. Mm. Du måste ha en otrolig passion. Du får offra många timmar, många tårar och mycket skit innan du har en chans att stå på mätt. Vilka tre komponenter är det som krävs då för att stå på mätt? För att kunna komma dit till slutändan. Åh gud, ja, det är så många olika saker. Men först och främst ska du ha en väldigt bra sångerska. Sen ska du ha en väldigt bra skådis. Sen ska du ha en jäkligt bra agent. Mm-hmm. Du behöver inte vara den bästa sångerskan i världen. Du behöver inte sjunga bättre än någon annan. Du ska ha en jäkligt bra agent som har alla kontakter. Yeah. Så kommer du långt. Ja, yeah. Häftigt. Och du har gett oss mycket här. Tusen tack för ett fantastiskt samtal. Musiken och livet. Lycka till. Tack ska du ha. Och håll dig borta från förkylningarna. Ja, du kan lättare sagt än gjort det. Bra. Tusen tack. Bravo.